That's it, sponsras av Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är dagens fråga. Jag tycker det är jätteviktigt. Vi har pratat om det här många gånger genom LinkedIn Show, That's It, historien. Jag ska säga så här. Att ha en målbild och ha den framför dig dagligen på, säg på skrivbordet. Jag var lite emot det, men jag har faktiskt testat själv nu och har det på min mobil. Jag har en målbild med 9 bilder. Allt från lägenhet till träna alltså kroppen, till spela fotboll, till min målsättning med jobbet. Alltså hur mycket jag vill sälja och vad jag vill göra med det här. Allt det finns med. Det funkar till viss del, men jag tror att du kan inte bara tro att en målbild kommer lösa allt. Det jag vill att höra är, hur gör ni? Skriv ner i kommentarsfältet här på YouTube. Och that's it.